Du ska fan inte lägga dig i mina arbetsmetoder. Du behandlar folk som skit. Men jag har väl rätt att välja ut kvalitetsröstet i min konsert. Hela kyrkans invigning ska ju sändas i tv i direktsändning. Du förnedrar dem ju. Men jag behandlar alltid människor med respekt. Åh, vad du ljuger, Brunna. Precis som du alltid har gjort, då är det precis lika. Nej, du, vänta lite. Du, vänta. Nej, nej, dra inte upp det där. Vet du vad, jag kan inte hjälpa att du blåste upp det. Unga tjejer kan nog göra det. Men det var inte något allvarligt för mig. Du var här och ligga med mig, men mer än så var det inte. Jag blev med barn! Du övertalade mig att göra abort! Du körde mig till lasarettet! Du lovade att du skulle sitta i den där soffan där ute när jag kom ut, men du gjorde inte det! Den jävla soffan var tom! Okay. Nej, nu ska du lyssna på mig! Håll käften! Vet du vad? Jag var 16 år! Jag fick åka den där 18 milen på den jävla bussen ensam tillbaka, satt och grina och blödde! Och sen nekade du till allt! Mm. Och sen orkade du inte se mig! Du uteslöt mig ur skolkören, så att jag inte kunde hålla tonen längre! Och sen, du ljög, du påstod att vi aldrig varit ihop. Du nekade till allt. Skulle ju kunna ha varit vem som helst av dina killar. Men för fan, det var du! Så vad tror du, sånt vet man? Det vet jag väl, sånt vet man! Och nu har du gjort det igen. Vad menar du? Jag tror väl inte att han, en världsberömd dirigent, menade allvar med dig. En brud som satt i kassan på ICA. Det var en i raden, Lena. Jag är ledsen att behöva säga det. Och vet du vad? Du är ingenting, Lena. Händel skrev sin musik för mer sofistikerade skäller än din.